Jag heter Kalle. Jag är lokförare sedan ungefär 50 år tillbaka. Det är ju så här då att jag har haft en del olyckor och det har ju ställt till en del besvär. Det är svårt att göra sig av med sådana där grejer som man upplever då. Och jag tycker att jag har liksom lättare för att släppa saker och ting. Så att jag känner mig mycket, mycket friare mentalt efter att jag började träna med Mendi. Ni vet, sådana där saker, det bränner sig fast i ens upplevelse. Jag har haft en hel del olyckor. Och med tiden så har jag väl blivit lite ansträngd, kan man säga. Egentligen de sista 2 månaderna så tycker jag att jag är mycket, mycket friare och har... Jag har fått tillbaka en glädje i tillvaron som jag inte har haft på många, många år. Jag ser verkligen fram emot att den lanseras för allmänheten. Och alltså den dagen, det kommer att vara en riktigt bra dag för många. Jag bara älskar det här alltså.